Taktron är en konstruktion med ett vågbord som ligger här nere som där det ligger sparrar som är nedtappade i, som håller den på plats. Och sen ligger det lösa slanor emellan som utgör så de har ingen förspikning alls i. De ligger bara löst ner här och hålls också ner av tyngden av torvtaket. Avslutet här nere så har vi ett tjockt vågbord som är 6 tum tjockt. Så att för att få ut droppkanten så vi inte rinner på den stocken så har vi gjort droppspån. Ta ett litet avsteg där och att vi sätter dem ett litet spik med jämna mellanrum, cirka en 6 tum emellan sätter vi de här tunna stickorna då. Och det är det vi ska börja spika nu. Sen kommer näven att krylla sig runt spånen och göra en droppkant som kommer ut från väggen en bit. Vi undviker att sätta spånen precis där sparrarna är för att sen kommer eneknäna som håller mullåsen kommer ligga precis över och bli spikade ner i sparrarna. Så att därför sätter vi inga stickor där utan de undviker vi det. Vi har försökt välja stickorna med omsorg och ta kärnvirke och gärna feta som man ser här. Den här är väldigt fet den här stickan. Så de ska också hålla så länge som möjligt. Nu börjar vi med näverläggningen och vi har en klar fördel idag att det är vindstilla. För det är lite mäckigt att hålla alla näverna. Nu kommer vi få lägga dem och får de ligga stilla tills vi har lagt mullåsen på som håller på plats. Och då kommer de kasa lite så att det är mycket en fördel att det är vindstilla. Vi har även här ytterst mot vindskivan så har vi tagit en halv slana för att inte få en för hård knäck här när nävern sen böjer sig. Så har vi lagt till en halvslana som ska hjälpa till i hörnet där. För att bygga upp tjockleken med nävern här nere så börjar vi med kommer ha 2 stycken halvnäver på varandra. Och varje näver sticker hela tiden lite längre ut så att de böjer sig runt stickorna här. Så vi får en bra droppkant ytterst. Och sen kommer vi lägga en hel näver. Och då har vi ju redan byggt upp 3 lager näver här. Det är för att vi ska bygga upp lagerna med näver så vi får lika tjock täckning överallt. Börjar vi med hela så blir det väldigt tjockt här för att få upp 4-5 lager här nere. Så att nu kommer vi börja med att lägga de här halvnäverna hela vägen i 2 rader och sen kommer vi lägga en helnäver på innan vi kan sätta enekrokarna. Och då håller vi oss strax en liten bit utanför, en halv tumme utanför. Och sen så lägger vi överlapp. Nu vill jag sluta så jag inte har en dipp precis emellan 2 stickor också så att jag slutar med den nästa näver där. Och så försöka skjuta alla skarvar även så vi inte får generalskarvar generellt här. Nu kommer det bli svårt för nu kommer de vilja börja glida. Så. Vi måste spänna upp snöret nu innan vi går vidare. Nu sätter vi den första enekroken. Så.
krossa den. Och vi har sett historiskt så infästes de här med en nagel. Men de här är lite klena, de här enknäna. Så att vi vill inte riskera att vi spräcker dem. Så nu har vi satt 3 stycken spik istället som vi förskjuter lite i sidled. För att inte äventyra hållfastheten på knäna. Så, då var alla eneknäna satta nu och första varven med näver lagda. Så nu ska vi försöka lyfta dit mullåsen. Vi ska ta bort snöret och lyfta dit mullåsen och eventuellt justera den lite så att den ligger jämnt på, så den ligger på alla eneknän. Är den lagom i längd ut ditåt? För vi måste ha lite luft ut mot en tum. Ja, men det ska nog gå då. Vi har lite mer än 2 tum här så vi kan dra allting lite hitåt. Eneknäna har vi varit ute i skogen och tagit, och det, vad jag har sett i gamla källor så har man valt med omsorg grova enar som man har fått i ett grenvarv, plockat ut och fått så grova som möjligt. Och minst, de ska helst vara 3 tum upp på mullåsen. Och sen minns jag inte hur långa de skulle vara, men det är cirka 60 cm långa, 2 fot. Mullåsen är ju framtagen från kärnfur. Vi har huggit bort allt splint så att det är bara kärnan på en fur. Och alla ändar är kapade med yxa också för att inte suga åt sig vatten, så mycket vatten heller. När vi sen kommer att lägga här så kommer vi täcka även dem med näver så att torven inte kommer i direkt kontakt med åsen. Torvsyrorna är rätt så aggressiva mot trä så att vi försöker täcka allt trä med näver. Då börjar vi med själva näverläggningen. Och nu försöker jag få ner den första nävern till underkant på åsen. Och det är det första laget som täcker. Och försöker lyfta upp den vid mullåsen så jag också får ner hela vägen under där. Så får man hålla koll så de inte kasar ner. Där är det som ska in. Och sen börjar vi att skjuta upp den så att cirka det bleket som blir här nere som vi ser här uppe nu, det är cirka 3 tum förskjutning på allihopa uppåt. Sidled är det lite mer än 2 tum, så det varierar lite beroende på hur de ser ut. Försök att inte börja med en hel varje varv utan växla lite. Så nu börjar jag med en halv för att inte få generalskarvar rakt in i sidskarvarna. Så börjar en halv, då börjar jag med en hel nu. Och så ska vi börja med en halv.
Så, nu har vi kommit så vi ska börja lägga första torven snart. Och det är här vi lägger in ett extra skott med vita sidan uppåt. Då kommer det innan. Och så ska vi, för att täcka vindskivan, så lägger vi och då måste vi få utanför alla lagerna så att vattnet, om det rinner vatten härifrån ska det rinna utanför och ner. Och det gör inget att det rinner bakom här, för det är så långt bort så att det kommer flytta vattnet härifrån bort hit och sen kommer det rinna ner. Och då kommer vi inte få någon problem med vatten ute i vindskivorna. Och den ligger med fiberna åt andra hållet för att den ska böja sig runt vindskivan. Och nu kan jag börja lägga den första torven som håller på plats. För att nu är det lätt att det kasar och rör sig. Men därför hämtar jag den första torvan nu. Torvarna är cirka 2-3 tum tjocka. Och första varvet lägger vi med grässidan neråt. Och sen lägger vi ett varv till med grässidan uppåt. Det som växer, och sen får de växa ihop i rötterna. Vi ska göra någon inskott nu och lägga runt mullåsen också.